Tjena allihopa, välkomna till en ny video. I den här videon, som ni ser i titeln kanske, som ni ser på bordet kanske, så kommer jag skära pumpor. Det är syrran vill ha lite hjälp att skära och såna Halloween party liksom. Och ja, men varför inte? Så vi sitter där i mitt fina garage, min fina sletna soffa, fina röda vägg som bakgrund. Kan inte bli finare. Så jag tänker, vi kör igång direkt. Vi börjar med den ena pumpan, så vi ställer ner den andra. Ole dole doff kinkelanekoff, ärtan pärtan. Vi ställer ner den. Då börjar vi med den här. Den här pumpan är lite fulare, så vi kör den här. Han var grotesk på den sidan. Och till min hjälp har jag då en kniv och en sked och en skål där. Så vi kör igång direkt, tvärs hur långt ner man sitter här. Först kan jag ha topp, va? Så då gör vi så här. Skär vi lite här, kan ha lite fina dekorationer. Senare. En fin Yamaha 450F. 450 finns inte i icke-F. Alla 450 är F-utaktade. Så! Då gör vi så här. Här slänger vi all skit som vi inte ska ha. Och jag är ingen så här pumpkin proffsmaker. Jag är bara jag. Jag vet inte om det här kommer bli en särskilt rolig video att kolla när jag skär i pumper, men... Men jag hoppas att det duger ändå. Den här var jättetjocka väggar på den här pumpan. Vänta! Måste ha handskar. Det blir kletigt. Sådär! Nu kör vi. Alltså uppkopplade ärmar kan man ha också. Hoppas inte ljuset blir allt för starkt nu så att ni inte ser mig. Jag tror att det blir rätt så lagom. Men vad det här var jobbigt. Och jag tänker att den här första pumpan, den sa spy. Dessa var en spypumpa. Men upp med skiten då. Måste skära upp väggarna lite så att den... Nej! Det var fel håll. Där är toppen. Skitsam. Det här luktar inte bra. Det här är inte skönt. Ja, men jag tänker denna pumpan ska i alla fall spy. Så jag ska bara göra ögon och en öppen mun. Och sen ska jag lägga all den här sörjan. All den här sörjan ska jag lägga utanför den sen. Ni får se. Jag tänker inte lägga den på bordet här inne och kladda ner. Utan ni får se hur den ser ut när den är klar sen utomhus. Det här is disgusting. Okej, så där. Nu har jag klippt lite för att jag orkade inte filma när jag gröpt ur båda pumporna. Men nu har jag i alla fall gröpt ur de fina pumporna här. Så nu ska jag skära. Och av den här pumpan så hade jag ju tänkt göra en spypumpa då. En pumpa som spyr. Och det tänkte jag, här ser fint ut. Så här kör vi. I och för sig, om jag står så här, då kommer inte ni kan skära från det här hållet. Så att ni ser vad jag gör. Jag får göra det. Nej, det går inte. Jag gör så här, jag sätter mig här. Så, nu sitter jag som jag gjorde 10 000 prenumeranter-specialen. Jag vet inte hur lampan blir. Jag tror att mitt ansikte blir asvitt liksom. Men det får gå. Jag skiter i det. Först så var öga här. Så ögonen var så här. Det första så var så. Och så sen var... Så. Sen så andra ögat var typ här då. Och så det var ner här. Så som man söker ut dem. Och det här är... Nu gör jag en sån pumpa som jag har gjort i... Förra året gjorde jag ingen sån här pumpa. Men sitt fast lagom då. Men för 3 år sedan då gjorde jag en sån här precis likadan pumpa typ. Men nästa pumpa vet jag inte hur den kommer bli eller vad jag ska göra med den. Jag vet inte heller hur roligt det är att kolla på det här när jag bara sitter där och skär i en pumpa, men jag tog till och med mina händer i vägen så ni inte ens ser ett skit när ramlar den också. Men det kanske blir bättre sen. Oj. Ja, nu åkte jag nästan ut. Får jag väl lätt den ploppa ut? Så. Den är jättetjock den här pumpan. Och så har jag en ledsen mun också, så här någonting. Så, nu kör vi.
Och så vet jag är fett osäker på, jag vet inte hur det kommer bli alltså. Alltså men den kommer bli. Ja men ser inte jag har gjort allt bra. Men så var någonting, den är fortfarande lite för... Han ser nästan ut som mig. Vi är lite lika ändå. Ja, men nu tar vi nästa pumpa. Så känner vi här. Så, här är vi hjärnan. Där skär jag lite, där var han full. Där skär jag lite mer så här, så jag tänker om man sätter den snett så här så blir det asnyggt sen vet du. Kanske blir lagom snyggt, skitsam. Ja, men i alla fall så vi gör ansikte på den här med. Och här vet inte jag vad jag ska göra för ansikte. Jag har faktiskt inga idéer. Men, här har jag skitit ner sig. Jag ska börja skissa lite på det. Okej, nu har jag klippt bort lite tråkiga saker, så att säga. Men, nu har jag skissat ut typ hur jag ska ha ett ansikte här. Så nu bara börja skära. Kommer ta fett lång tid, tror jag. Men, det får gå ändå. Jag vet inte heller hur jag ska ha. Men det här får funka. Jag måste kunna se vad jag skär liksom. Det är mycket lättare för mig att hålla pumpan här. Här har jag redan börjat skära lite grann. Jag har gjort en tand här då också. Som jag ska ha där. Därför har jag gjort den där. Jojo! Verkligen finslipa här sen. Men du har munnen här vet du. Så jag skär ut ögonen nu tänker jag. Eller näsan kan jag börja med. Börjar jag bara sträck rakt i så här vet du. Okej, så. Det ser ut så här då. Så tar vi ögonen. Alltså jag pratar ingenting nu. Jag är så koncentrerad bara när jag skär liksom. Sitter helt knäpptyst och skär för jag vill inte liksom göra fel. Märker ni när jag börjar prata så tappar jag nästan koncentrationen och blir lite våldsammare i pumpan. Så här. Men får vi försöka skita i. Det är nästan svårt att göra seriöst men intressant på en och samma gång. Men sådär, det börjar bli någonting i alla fall. Jag ska dock inte göra samma öga på andra sidan eller så alltså likadant. Utan det ska bli lite annorlunda på andra sidan. Kan man putta ut det försiktigt här? Tror ni kunde man? Får ju bitar att alla höll och kanter. Sådär. Sen så vi har lite fin lir på den så att den blir mera fin, så att säga. Och så ska vi köra den här skiten. Det andra ögat som ska se lite annorlunda ut. Willy Bumpa! Anfall! Nej, den. Det var nära att jag träffade inken där ju. Bunken. Bytta. Får trycka inåt istället för att inte skada någonting. Hallå, jag kom på nu, jag funderar sig att göra ögonbryn på den också kanske. Den kanske ser lite roligare ut med ögonbryn. Hur ser de ut då för att inte se dumma ut? Så här ser han ut just nu. Så jag fixar lite små detaljer bara på den också. Och så ska jag fixa, jag tror jag ska fixa ögonbryn också. Så jag skissar på ögonbryn nu hur det kan bli, se bra ut. Nu målar jag inte upp någonting innan eller något utan jag bara jolar med de här ögonbrynen. Jag orkar inte skissa på någonting. Det andra ögonbrynet kan sitta mycket längre upp. Eller han kan typ göra någonting med ögonbrynet. Okej, sådär. Så här ser då. Så ser det ut nu. Nu har jag gjort ett lite ögonbryn också. Och nu har jag börjat också skära lite på det andra ögonbrynet. Så då ska nu skära ut det. Alltså det kanske känns rätt satisfying att så här kolla på video på när man skär i en pumpa. Men när man skär i pumpan, alltså det är stenhårt. Det är inte mjukt ens överhuvudtaget. Så då känns det inte lika satisfying. Det är mer satisfying att kolla på än att göra. Det kommer ligga lite pumpdelar här och där i min verkstad sen känner jag. Eloise, är vi mer än bara vänner? Berätta hur du känner. Okej, nu är jag nästan snart helt klar med den här skiten. Det är bara små detaljer kvar som ska göras. Och finslipningar och skiten liksom. Hallå, ni vet min överlevnadsvideo, det var asmånga som kommenterade att jag sa skit hela tiden. Vilket är rätt kul för jag säger skit hela tiden ibland.
Jag bara gör det, det bara är så. Det var väldigt många som tyckte att det var jobbigt att jag sa skit hela tiden. Så det var ju skit och. Men skitsam. Okej, nu är det bara lite skit som ska göras till. Sen jag typ helt klar. Jag var klar till handsken så var det. Det är så tur att jag tog handskar nu och inte hade handskar. Nej, jag ska borra i det istället. Riktigt. Gå här och se att det är ful ut. Det här blir jättebra. Det är redan var lite större kanske. Vänta, nu vet jag. Det här var så här nu. Okej, så där blev de då. De två fina pumpen här, den här. Jag kommer visa hur de ser ut sen när det är mörkt liksom och när de har ljus och sånt där. När den här även har liksom spyan framför sig. För det har den inte nu som ni ser. Men tack så mycket för att ni kollade på den här videon. Jag hoppas att ni tyckte om den, för jag tror inte att det blev så jätterolig. Sånt så mycket eller sånt där. Men jag hoppas att den blir bra ändå. Så gilla videon, prenumerera på kanalen. Och kommentera kul, så syns vi i nästa video. Hej då!